allt fler unga rekryteras till kriminella nätverk. Det rapporterar Ekot idag. Enligt Jan Hovenstam som är underrättelsechef i polisregion Öst så har rekryteringen både ökat och gått ner i åldrarna. Vi har sett barn från 12 till 15 år begå brott åt de gängkriminella, säger han till Ekot. Det finns inte några siffror på hur många barn det handlar om, men Ekot har pratat med underrättelsechefer i landets 7 polisregioner och 4 av dem ger en bild av att rekryteringen av barn har ökat de senaste åren. Det finns uppgifter om barn från 10 år och uppåt, men vanligast är att ungdomar mellan 16 och 18 år rekryteras till kriminella gäng.